Ja, Thomas Torsbrink, det har varit domarinformation tillsammans med Luleå Hockey med anledning av en enhetlig regelbok inom hockeyvärlden. Vad kan du säga om den? Det här är ett arbete som har pågått ett antal år. Nu har vi de facto en uniform regelbok för oavsett om en spelare spelar CHL, SHL eller blir uttagen i Tre Kronor. Kommer en tjeckisk spelare hit så ska han känna igen. Så det här är jätteviktigt. Vi har försökt gått mot ett mer likformat regelverk, likt fotbollen. Jätteviktigt också för våra konsumenter, vår support där ute som förstår reglerna. Så det är bakgrunden till hela. Där finns till exempel Coaches Challenge med, men det kommer inte gälla SHL. Det kommer inte gälla SHL i år. Den här säsongen har valt inte införa. Det bygger framförallt på tekniska möjligheter. Vi vill ha att alla lag ska ha samma möjligheter vid Coaches Challenge. Och det är faktiskt beslut som våra sportchefer i SHL tillsammans med Hockeyallsvenskans sportchefer beslutar att vi avvaktar ett år i alla fall. Om man då ser till det som publiken kommer märka av, så om vi börjar med målvakterna, så finns det ett nytt område ute på isen. Ja, precis så är det. Och egentligen så att vi vill ju uppmuntra mer anfallshockey. Vi vill ha mera mål. Och bakom målet så kommer ni upptäcka att det finns två linjer som går lite snett bakom. Bakom målet, inom det området, får målvakten spela pucken. Skulle han spela pucken utanför det området, bakom mållinjen, då är det mindre straff direkt. Vi vill ha målvakterna som är mer i målområdet. Och det här med att avgöra om man har gjort rätt eller fel, det är alltså vart pucken är, inte vart målvaktens skridskor. Nej, här är det svart och vit. Det är en regel som är svart och vit. Det är puckens placering som avgör. Annars då så pratades det lite grann om målvakterna hade frågor här inne om det här med man kan få utvisningar om man räddar och blockerar på fel ställen. Ja, det är så är det. Återigen, vi vill ha målvakter som spelar i målområdet. En naturlig räddning där man är i målområdet för att avskärma ett skott eller rädda ett skott, då får man blockera. Men däremot är målvakt som försöker jaga en puck ner i sarghörnet eller sådana saker och försöker kriga med en utespelare, då måste målvakten spela den med klubban. Gör han inte det så är det mindre straffet i år. En förändring är kring videokollar. Ja, vi från det här året så är det så att om en domare har 5 minuter på armen, ett större straff, då ska han gå in och videokontrollera den så att han säkerställer det straffet. Och då kan han bekräfta att han har en femma på armen, eller om det skulle vara i värsta fall att det där var inte en femma, då kan han gå ner på ett mindre straff. Och vad blir fördelen med att domarna själv kan åka till båset och titta på det här jämfört med att man är beroende av till exempel om det visas på mediekub eller inte? Det är två delar. För det första så är det domaren som ser bilderna direkt. Han får dem serverad precis samma sätt som videobedömning. Och det är jätteviktigt att 5 minuters straff blir rätt. 5 minuter spela boxplay, det är jätteviktigt i svensk hockey, för det är så skickliga lag. Samtidigt så vet vi också att en mediakub kan ju reklam och sånt komma in däremellan också. Så det, mediakuben använder vi inte, utan vi åker ut och tittar direkt på i videobåset. Om man då tar det här med utvisningar, så har jag förstått att 5 minuter kommer att användas mer frekvent än en säsong. Ja, det är egentligen så här, om i vissa förseelser, om vi säger förseelser som är naturlig hockey, det vill säga tacklingar, då kan domaren i vissa lägen bara döma ut en femma och så får spelaren komma ut och spela ens. Har vi en tackling mot sarg, inboarding, domaren bedömer att den var vårdslös men inte skaderiskerande, då kan han döma en femma. Bedömer däremot domaren att den var vårdslös och det var en skaderiskerande del, då är det fortfarande 5 plus game och spelaren får gå och duscha. Och om man då ser till teckningar, så är det lite förändringar där, att anfallande lag får en större möjlighet att styra vart pucken ska släppas. Ja, och det är återigen i andan att få mer mål anfallshockey. Så egentligen 4 situationer så får anfallande center bestämma på vilken sida ytterzon pucken ska släppas. Och det är efter icing, om man ska spela ett powerplay. Det är också målburen, försvarande lag oavsiktligt flyttar målburen. Och om det skulle vara så att jag som anfallare skjuter pucken från min planhalva och målvakten blockerar pucken, då får jag också välja vilken sida jag ska ha sen. Nu är ni ute tillsammans, du hade med dig 2 stycken huvuddomare och du hade med dig Lärking från videomåldomarrummet. Ni är ute inför varje säsong, men hur ser dialogen ut under en säsong? Ja, precis som du säger, vi besöker alla 14 klubbar nu. Då vi träffar alla tränare i A-lagstruppen, sportledning och alla spelare. Under säsongen har vi också 2 domare tillsammans med kapten, sportchef och tränare. Ha ett digitalt möte ungefär efter 10 omgångar, 20 omgångar, 30 omgångar och 40 omgångar. Så 4 gånger per år stämmer vi av vad lagen tycker. Är det någonting vi bör justera? Har vi varit för Peter som i fjol på slashingar till exempel? Tycker 14 lag det, så kan vi justera de grejerna. Samma sak kan vi skicka med saker till lagen också, att ni måste tänka på det här. Och det här är en jättebra grej. Det tar lite tid för alla, men det är jättenyttigt. Så att vi kväver de här eldarna innan det blir en stor skogsbrand.
Och hur mycket ser domarkåren fram emot att döma matcher inför mycket publiken? Ja, det här är ju en helt, alltså fjolåret var ju en utifrån vår sida också en tråkig säsong. Det var ju bra att vi kunde fullföra det, men det är klart att ett fullsatt arena här i Luleå till exempel med alla dessa supportrar, det blir en helt inramning, så vi ser verkligen fram emot säsongen.